Ni har ju försökt gissa vem den stora liksom, sportstjärnan är som ska vara med i Let's Dance den här morgonen. Alldeles strax får ni träffa den personen. Men först ska vi se vilka andra som då har presenterat so far. Så vi ser, har vi, där har vi den bilden, precis. Ni ser ju flera stycken där. Och nu är det dags för nästa då. Och det här är ju en person som tillhör den här berömda 56-orna. Och ja, en riktig skidlegendar. Varsågod! Titta! Thomas Wassberg och Malin Mårtsson. Välkommen Thomas! Hej. Kul att se dig. Slå dig ner. Hej! Kul att se dig. Tack så mycket. Hallå! Sitter ni bra? Jättebra. Ja, det är många som har gissat. Och en hel del gissade ju på att det skulle vara du, att det skulle vara Thomas. Men alltså, det tog ju 33 år för dig. Du vägrade att ta emot bragguldet så länge. Hur lång övertalning krävdes det för att du skulle vara med i Let's Dance då? Det tackar jag till det. Det tog några månader. Och vem var det som hjälpte till och lyckades övertyga dig då? Ja, det är en kvinna på Mastiffer som har... Ja. Som jag kände sen tidigare i några program här. Ja, som ja. På mig. Så det var inte Stenmark då? Alltså? Jag tänkte nej. Men Malin, hur ska det här gå då? Och övertyga Thomas Wassberg om att han är en formidabel dansare? Ja, men jag tror att det kommer gå bra. Ja. Jag räknar med att din envishet kommer ta oss jättelång tid. ta oss jättelångt, ska jag säga. Jag är så bra. Du ger inte först att bli bra. Gillar du att dansa, Thomas? Jag vet inte. Liksom, du har ju skärmat oss genom åren med vad är det, 4 OS-guld och minst lika många VM-guld och för att inte tala om alla andra segrar och sådär. Du verkligen tog dig in i svenska folkhemmet med den där lilla njugga liksom, inställningen och sådär. Men seg är du och envis är du. Du har tagit dig ganska långt. Ja, det är nog möjligt. Jag har tagit mig en bit på vägen i alla fall. Ja. Hur mycket följer du skidsporten idag och hur mycket är ute i spåren själv och sådär? Ja, jag åker lite skidor för skoj skulle jag göra. Ja. När tid och lust faller på liksom. Sen är man ju med i skidsporten hur man vänder på det. Mm. Inte intensivt men att ja, man följer ju det. Man lever ju med det. Ja. Mm. Men alltså det finns väl rytm i när man tittar på skidåkning. Ja. Det ser ju fantastiskt vackert ut om man åker riktigt snyggt. Det kan ju till och med jag se som inte ens kan åka själv. Men visst. Liksom, kan man utnyttja det på något sätt? Eller? Definitivt. Bra rytm. Du har starka fötter. Ja. Starka fötter och liksom vet hur man rör sig från fot till fot och förstår tekniken. Men vi måste jobba bort skidhållningen. Vi måste få in danshållningen. Hur är skidhållningen då? Ja, den är liksom lite så här, framåtlutad. Lite för kollapsad. Så nu försöker vi liksom räta ut din rygg, eller hur? Ja, för ni har ju börjat Thomas. Ja, vi har börjat lite grann. Hur känns det då? Ja, det är ovant. Ja. Men alltså, om jag har förstått det när jag har träffat andra Let's Dance-deltagare och Jessica Almenäs som kommer hit snart som är programledare för programmet. Det handlar ju om att släppa loss. Om att våga släppa loss också. Mm, alltså, ja, men det är det nog. Men det gäller ju att man får in steg som sitter där rutinmässigt. Ja. Det är inte så lätt i början. Men de gånger du då faktiskt har varit uppe på dansgolvet genom åren, vad har du då varit för typ av dans då? Ja, det var väl någon styrdans eller någonting i den, eller disco eller något sånt där. Disco, det är lysande. Ja. Precis. Det kanske det blir i år också. Ja, ja kanske. Mot slutet. Ja. Man vet aldrig. Men alltså, hur mycket träning får Thomas vara beredd på att han måste lägga ner? Hur många timmar om dagen får han vara beredd att lägga ner? Nu blir det 5-7 timmar om dagen, minst. Mm. Eller hur? Ja, någonting. Någonting sånt. Det ser så halvnöjd ut. Men det är bra, för du är så uthållig. Du är ju fortfarande så träning. Du är så bra form. Ja. Första svettdroppen kom inte förrän igår i Samba. Oj. Då var jag jättenöjd, då börjar det komma en svettdroppe. Ja, där ser man. Ja, du ser ju verkligen liksom vältränad ut fortfarande. Ja, men det hänger inte på att jag är vältränad inte. vad är det för mysko grejer du tar till då i så fall? Jag har ingen talang att gå upp i vikt. Men du, alltså, Thomas, jag tänkte ändå, när man då på något sätt för evigt har skrivit in sig i liksom, historieböckerna och du tillhör den här 56-orna då, du och Borg och Stenmark och sådär. Hur, för du märker väl fortfarande av liksom, den kärleken som ändå finns. Alltså när jag gick i plugget då slutade man ju gå i skolan. Alltså då gick man ju i biblioteket och satte på tv när du och Stenmark och Borg och annan höll på. Det känns som att det hände inte riktigt idag. Nej, det kanske inte gör. Jag vet inte, men... I alla fall Stenmarksepoken så intensivt som det var mot han, det finns ju inte idag. Nej. Det gör det inte. Nej, men även när ni körde. Jag minns ju istapparna i skägget och allt det här liksom från din sida. Och, liksom, det kommer aldrig gå ur. Men du minns väl också när Thomas körde? Mm,
Verkligen, fantastiskt. En ära för dansa med dig. Och har du träffat de andra deltagarna ändå? Nej, ja lite grann, men inte alla riktigt. Nej. Mm. Vi har inte sett någon nu, så vi vet inte vilken form de är. Men Thomas, förutom då att du har blivit övertalad att ge dig in på det här, vad hoppas du själv få ut av det här? Alltså, ja, vad ska man svara på det? Det är ju en utmaning. Ja. Det blir det, så vi får se vad det tar vägen. Ja. Mm. Ja, du har ju ett ganska välfyllt prisskåp hemma, men den där glasskon då, den kanske hägrar lite ändå i alla fall. Ja, du, den är så långt bort nu så det har jag funderingar på. Du, nu ska du få träffa någon som du ska få stifta bekantskap med i flera veckor framöver. God morgon! Hallå, välkommen tillbaka! Vad länge sedan, kul att se dig igen. Hej, härligt! Hallå. Vad kul det här är då! Ja, men det är ju fantastiskt! Ja. Och jag menar, som jag sa, vi har ju följt honom framför tvn i massor av år. Ja, det är ju inte faktiskt bara vår generation som vet vem Thomas Wassberg är. Jag tänkte på det, för Cecilia Erling som dansade med Ingmar Stenmark förra året, hon trodde ju att Ingmar Stenmark åkte längdskidor. Ja, det minns jag faktiskt. Men nu frågade jag min son Jack som är med här i kulisserna, han är 10 år. Ja, vet du vem Thomas Wassberg? Men det är klart jag vet, mamma. Så att det hänger kvar. Ja, och jag kommer ihåg, du var ju starstruck förra året när Stenis körde. Ja, men nu är jag och nu också. Och nu sitter du bredvid Wassberg liksom. En ny härlig norrlänning, en jämtlänning är han numera. Precis. Ja, nej, men det ska bli grymt kul att följa dig, Thomas. Kul att du kom hit och lycka till. Ja. Och lycka till och ta dig an den här. Tack så mycket. Det kommer säkert bli bra som helst. Underbart. Ja. Yes.